det har handlat om några positioner, men efter Frankrike-matchen så hade vi ganska klart för oss att hur vi vill ställa upp mot England. Så inte så stora frågetecken egentligen. Hur är det att vara nu i den här situationen där vinst är ett måste för att säkra en plats redan nu ikväll? Ja, men det är ju egentligen sådana här matcher som man gillar. Man spelar ju mer matcher egentligen i vanliga fall på att man ska vinna, så att det är mer ett normaltillstånd än om man nu hade haft att det hade räckt med oavgjort. Så att det är egentligen bara hela grejen att få sista matchen i det här gruppspelet och på hemmaplan och mot England. Så att det ska man passa på att njuta av. Och så får man se om man njuter efteråt, det har man ingen aning. Det är ju din 100:e landskamp som svensk förbundskapten. Hur vore det att få en liten extra touch på den med att säkra en EM-biljett? Ja, jag hade hellre vunnit idag och det hade varit min 99:e, så att men det är klart det viktigaste, så att det har inte så mycket med det att göra. I think it'll be a massive disappointment for England if they don't qualify for the Euros, especially bearing in mind they're defending European champions. But it has been a bit of a turbulent campaign for the Lionesses, bearing in mind they won the Euros back in 2022. They obviously went all the way to the World Cup final, but there was a bit of a hangover after that. They obviously failed to qualify for the Paris Olympics, which was a big blow for them. And the fans really, really want England to qualify in style and automatically for the Euros next summer. Nej, men otroligt förväntansfull. Märks att det är en stor match på gång och ser verkligen stora möjligheter. Så att, jag är sjukt taggad. Vad har ni tagit med er från Frankrike-matchen senast och senaste mötet med England? Nej, men de delarna vi gör bra i våra spel, både mot England senast och Frankrike nu också. Det är absolut vårt duellspel. Kan vi vinna boll högt och kontra på dem så har vi otroligt stora möjligheter. Så att det gäller att få till en bra start och sen verkligen såra dem då. Vinst är ju ett måste för att ni ska säkra kvalplatsen här ikväll. Hur är det att gå ut med det scenariot? Nej, men vi alla vet vad som står på spel och vi ska vinna matchen. Det är så tankarna är och finns liksom igen att det är en självklarhet i den här gruppen och gå ut och vinna varje match. Så att, vi är otroligt motiverade och ska verkligen göra allt för att vinna. Utsålt Gamla Ullevi här ikväll. Vad gör det med er? Nej, men det är såklart otroligt att kunna ha det stödet bakom oss och de får komma hit till våran hemmaplan. Det är någonting vi blir starka av och förhoppningsvis så kommer vi höra dem över 90 minuter idag och vi ska verkligen njuta av det. Vad tänker du efter där 0-0-matchen mot England? Nej, besviken såklart. Vi hade hoppats på att vinna den här matchen och kvalificera till EM. Men de är snäppet bättre än oss i första halvlek och vi försöker kriga oss in i matchen, vi gör en starkare andra halvlek men vi når inte hela vägen till ett bra resultat. Vad är det som gör att forceringen ni ändå gör i andra halvlek? Vad är det som gör att den inte räcker till, anser du? Nej, men vi inte riktigt, skapar inte jättemånga heta målchanser. Vi har lite problem sista tredjedelen. Jag tycker de gör det bra i sitt försvarsspel och vi kan inte riktigt komma igenom dem. Det blir mer något skott utifrån och lite halvchanser på inlägg men nej. Där behöver vi bli bättre. Hur såg du Rosa Kafaddis situation där när hon fick några ben som svingades mot henne så bad hon att stå upp? Såg du den situationen? Nej, jag minns inte situationen. Att ni inte förlorar någon match nu mot England i kvalet här och nu väntar playoff, vad tar ni mer av det? Nej, men resultatmässigt inget dåligt resultat. Vi möter England, det är ett av de bättre nationerna i världen och det var just att vi behövde spela på ett resultat idag och matchen i sig. Vi kan komma upp i högre nivå men samtidigt så 0-0 inget dåligt resultat. Tack. Rosa, du kommer in i mitten av andra halvlek ungefär. Hur upplever du matchen sen du kommer in? Jag tycker ändå att vi får mer tryck på dem. Få lite fler lägen. Halvlägen kanske inte riktigt ordentliga lägen men ändå att vi borde få tryck på dem mer. Vad är det som saknas tycker du i er forcering? För ni skapar ändå rätt många lägen. Ja, jag skulle nog säga att det är skott utifrån och mer skott helt enkelt. Det är ju en situation som du har där när du väljer att stå upp när det svingas med benen. Hur ser du på den situationen? I den stunden tänkte jag bara att jag ville göra mål eller stå upp. Jag tänkte mer på det, kanske lite erfarenhet men det är också att man kanske väljer andra istället. Men jag valde det här nu. Du har fått mycket beröm för att du väljer att stå upp i den situationen. Vad tänker du själv att du inte söker straff? Nej, jag tänkte att jag skulle stå upp och kunna göra mål. Men det blev inte så.
Att ni nu måste spela ett playoff för att ta en EM-biljett eller dubbla playoff minst för att ta er dit. Vad känner du kring det? Nej, men såklart. Tråkigt att inte vinna den här matchen och kunna gå vidare direkt liksom. Men det är som det är och vi bara jobbar vidare bara. Ni får ju 2 kryss mot England i det här kvalet. Vad känner du kring de resultaten? England är ett bra lag, ska vi göra dem ändå. Så att det är inte en enkel match. Sen är det tråkigt att det inte blir några mål alls. Och ja, såklart vi hade behövt de här 3 poängen. Tack. Ingen säkrad EM-biljett ikväll. Vad tänker du om matchen och resultatet? Nej, men jag tänker att vi växer in i matchen. Vi får ingen bra start på matchen och vi kommer långt ifrån dem och hamnar ganska djupt. Men vi är med i matchen i första halvlek och det är det vi pratar om i halvtid. Att vi är med, det står 0-0, nu ska vi gå ut och vara ännu mer aggressiva och det gör vi. Och vi steppar upp ordentligt och vi skapar många nästan lägen och det känns otroligt surt att vi inte lyckas få in någon boll på dem för jag tycker att vi är så jäkla nära och ja, jag är otroligt besviken att vi inte lyckades säkra den där EM-biljetten idag men helt övertygad om att vi kommer att lösa det i höst. Det känns ju som om England inte skapar särskilt mycket men det är ni som har en forcering i andra halvlek. Hur upplever du den från ditt håll? Ja, men det är precis så jag också känner. Jag tycker att vi, till och med i första halvlek när de har en forcering så tycker jag faktiskt att vi lyckas hålla. Vi fredar vårt mål på ett bra sätt. Vi håller borta dem från att skapa det här stora trycket mot vårt mål. Och de stora målchanserna skapar de inte med tanke på den offensiva kvaliteten de har i sitt lag. Så att det kändes stabilt idag men vi har delar i vårt spel som vi kan göra mycket bättre. Vi tappar mycket boll och slår bort mycket passningar så att det är klart att sånt påverkar matchbilden men i andra halvlek så är vi där och vi är nära dem och vi är på dem och vi skapar situationer, vi skapar möjligheter så att det känns otroligt surt men känslan är att vi gav allt framförallt i andra halvlek. Det blir 0-0 här i kväll Peter. Vad tänker du om matchen och insatsen ute på planen? Ja, nej, men vi hade ingen strålande inledning tycker jag utan vi var mot skickliga spelare i England naturligtvis men vi kommer lite långt ifrån dem i försvarsspelet och kvaliteten sen när vi vinner boll är inte riktigt tillräckligt bra liksom, så att, med deras aggressiva försvarsspel så att det tar nästan 40 minuter innan vi börjar hitta någonting och det tar vi med oss in i halvtid och sen tycker jag liksom andra är klart mycket jämnare och vi börjar liksom hitta in i det hela och så fotboll kan vara på det sättet men första 40 var inte tillräckligt bra för att man ska säga att man ska vinna matchen. Å andra sidan har vi några bra lägen i framförallt andra halvlek. Du gör ett gäng byten för att få en förändring i sig på matchen. Vad tycker du att de ändå gav för utdelning för dig och för laget? Det är svårt att säga. Man får ju aldrig svar på om man inte hade gjort förändringar så att det var väl, man får titta på det sen så det är passé nu så att det får vi se. Att det nu väntar ett playoff för er, vad känner du kring det? Det är fakta så att det är lottning på fredag och då vet vi vad vi ska göra. Sen får vi ta oss till EM den vägen. När man väl kommer dit så vet man inte riktigt vad som är bäst. Om det är tävlingslandskamper som vi får nu i höst och hela våren. Eller om vi får, vi hade fått träningslandskamper annars då. Så att det vi vet är att vi kommer vara mer i fas här när vi kommer i oktober med spelare, en del som kanske kommer tillbaka från skador och så vidare och en del som kommer vara i form i sina klubblag. Så att utifrån det så har det varit en svår samling som jag tycker spelarna ändå gjort det bra. Vi visade andra halvlek idag att det är många som orkar ändå 90 minuter. Hur tycker du det har märkts att det har varit mitt under sommaren och det är bara de damallsvenska spelare som är mitt inne i säsong? Hur tycker du det har märkts på spelarna? Men det är väl det som kanske inte har märkts, alltså att man inte har märkt det. Sen är det mer liksom spelarna själva som kan uttrycka. Jag kan inte säga att det har påverkat så mycket på träningen och framförallt när vi kommer hem från Frankrike så tycker jag att vi gjorde bra träningar och såg mycket piggare ut. Därför var väl både jag och spelarna var besvikna över att vi inte lyckades bättre i starten på matchen. Men så att, ingenting liksom så där påtagligt mer än att vi vetat om det här. Men jobbar man på som de har gjort på ett väldigt bra sätt så höjer man det här. Men det är klart att det gäller ju England också så att det går inte att skylla på det här. Men vi måste ju titta på vårat och
det kan man väl se att det kanske var några spelare som kanske har en bit kvar, men av förklarliga skäl. Ni lämnar ändå det här kvalet med 2 stycken matcher där ni inte förlorar mot de regerande Europamästarna. Vad tar du med dig av det in till playoff? Ja, nej, men det blir väl så att eftersom vi har några spelare borta och en del som har både fått debutera och fått mer matchtid så tror jag att vi ser att det finns bra fotbollsspelare i Sverige och inte kanske bara de som har varit etablerade under lång tid. Och det tycker jag är viktigt. Vårt U23-landslag som slog Tyskland här senast har visat också att det finns bra unga spelare. De tycker jag har varit bra på träningar. Som Mykata har inte fått visa upp sig här, men har på den här samlingen varit mycket bättre. Så att konkurrensen ökar. Det blir, oavsett om vi tar ut 26 eller 23 spelare så är det alltid svårt för att det finns många bra. Men vi behöver naturligtvis de absolut allra bästa i fullt slag och det hoppas jag att vi har i oktober. Tack så mycket, Peter. Tack.